Han kommer ut, nu kommer Huddingekilen. Henrik Malmberg, stenhårt på upploppet. Och han ska, han stapplar nästan i mål. Vem ska vinna det här? Ja, det blir nog Abdullah Lindsvall-Sander från Eskilstuna som gör det. Och vi har inte alla över mållinjen, men dramatiskt blev det garanterat om det. Och kanske tar in lite för mycket. Och vi har ännu en innebana. Erik Hagberg som, ja, han fällde sig för tidigt kan man väl säga. Vilket spektakel.